21 och 42 bryt ut och förkorta. Så ska vi titta på då? Ja. Då är det med A. 15 A plus 20. Det är med 5. Då kan vi bara... 15 A kan vi ha som... 5 gånger 3 A. Och sen... Den andra 20 är 5 gånger 4. Sen vi har också 5 där. Så har vi 5 som är en gemensam faktor. Så har vi 3a som är kvar där. Plus 4 på andra sidan. Så har vi 5. Och då får vi 3a plus fyra b. prova provar det också. Här har vi 12 minus femton x dividerat med tre. Så har vi fyra multiplicerat med tre minus fem multiplicerat med tre och sen vi har x också dividerat med tre. Och då har vi gemensamt där uppe är 3. Så kan vi sätta in den utan parentesen. Här är 4 minus 5x som kvar där på andra termen. Alltså 5 och x kvar. Så 3. Och då ta, de tar varandra. Då blir 1. Så får vi 4 minus 5x. Och sen C. C har vi A 2 plus 3A. Det A. Och så faktoriserar vi första termen. A multiplicerar med A. Minus 3 multiplicerar med A. Det blir därmed A. Sen får vi A som är gemensamt faktor där i Sen har vi A som är kvar. Minus 3 som är kvar där. Dividerat med a. Och nu kan vi förenkla. Den här blir ett. Så har vi a minus 3. d. Sätter någon annan penna. Blå. d. Det är 12 b upphöjt till 2 minus 4 b. Dividerat med 4 b. Så har vi 4b multiplicerar med 3b minus 4b multiplicerar med 1. Jag vill ha 1 där så att jag ser sen att det bara är ett som är kvar. Och Sen vi har 4b. Jag sätter in utanför parentes den som är gemensam faktor. I det här fallet är 4b i detaljaren. 4b. Sen de som är kvar är 3b minus 1. Och sen dividerar vi med 4b. Och då förenklar vi. Den här blir 1. Så här har vi 3b minus 1. Det är jätteviktigt. Därför att i 3b, alltså matte 3b, kommer ni att jobba med två termer kanske härnäre. Eller tre termer härnäre. Och många termer där uppe. Så ni gör inte. Bryter inte ut någonting så det är jättesvårt att se vilken av dem som ni ska eliminera eller dividera med varandra. Så det är jätteviktigt att följa den här anvisningarna just nu.